plats. Om de flyttar så mycket och bränt på löpning in från mitt och skog. Kan vara direkt. Jag stänger ut från. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Давай, давай, давай!
What is this? What is this?
Kassa!
Hitta vinkel, rör igen. Bra.
spela. Filippe är bra. Bra Anton, spark. Mycket bra. Ställ dig för, bra Marco. Hej, direkt slut. Niklas, bra Niklas, mot här, mot nu. Tack för mot till mig. Gabriel! Kom igen! Marco, är det kramp eller? Right.
has to be your decision, the team. Jag ska skicka ner. Hon fräscher ut.